vinnaren. Ett öppet lopp på förhand där två Pine Princess är favorit. Ja, det är hon på mycket naturligtvis på gamla meriter, men många intressanta hästar, till exempel nummer 4 Princess V och varför inte nummer 1 Beauty Queen med Stig Johansson som har ett intressant läge. Ett Beauty Queen som tog sin första seger för året i den senaste starten. Försöket till just derbystoet, då hade hon också spåret. Och mäster Johansson, han lyckades lösa den uppgiften, höll ledningen. Han har ju spåret med Victor Tilly senare i derbyt också. Ja, och nu får vi se om han är inne på ladda här. Det verkar inte som att han kör för fullt med Beauty Queen. Däremot är Pine Princess fantastiskt snabb. Och tar enkelt hand om ledningen, två Pine Princess före nummer 1 Beauty Queen. Vi har sedan fram på utsidan som första i andra spår 4 Princess V. Längre ner i andra spår nummer 3 Rydéns Randy och så krokar hästar ihop där bak. Det blir lite struligt för det är 8 Komsa som krokar ihop med 9 Splash. Galopp också för 12 Given Promise. Galopp även för nummer 6 Iffy. Lite stökigt där i mitten av den första svängen. Det kan bli så där om det krokar ihop så blir det tvärstopp och hästarna bakom blir ju omgående också störda och det är synd att sånt händer. Elva Lida Rich har också galopperat den på första halvvarvet, en 13,8 för 2 Pine Princess som väl får betraktas som det bästa fyraåriga stoet vi har just nu. Ja, det tycker jag att hon framförallt i fjol som treåring visade att hon är årgångens absolut bästa då hon gjorde heroiska insatser och vann i stort sett allt som gick att vinna. Första i andra spår, storchampionatsvinnaren 4 Princess V, ryggledaren 1 Beauty Queen, andra utvändig 3 Rydéns Randy, tredje i andra spår nummer 5 Rita Palema. Så är positionerna när vi strax ska få en passering efter 1 kilometer dit två Pine Princess når på 1:16,8. Långsamt just nu, Hanske. Ja, inget tempo alls just nu. Jens Kristen har fått precis det scenario som han ville på loppet. Han har fångat upp värsta motståndaren bakom. Han har en av huvudkonkurrenterna fast i ryggen. Och alla de bra hästarna är genom röran ur den första kurvan. 350 000 kronor till vinnaren. Jag tror att den checken redan nu kan skrivas ut med namnet Pine Princess på. Vad tror ni? Jag håller med dig, Hanske, för Örjan Kihlström får nu köra väldigt långsamt. Ja, den enda som så att säga, fått ett riktigt kanonlopp det är ju nummer 3, Rydéns Randy, som också kommer från försökssegern Stefan Melander. Har ju gett sin häst i andra par utvändigt ett mycket fint lopp här och där kanske finns lite torrt sportkrut. Med mindre än 600 meter kvar till mål har tempot ökats ganska kraftigt. 2 Pine Princess, 4 Princess V sida vid sida, 1 Beauty Queen i rygg på ledaren, 3 Rydéns Randy sitter i andra utvändigt, 3 Inner, 7 Alvena Elise, 3 Ytter, 5 Rita Palema, 12 Given Promise är ute i tredje spår långt ner. Men hon är ju chanslös att ta in någonting för nu går det väldigt, väldigt fort för nummer 2 Pine Princess. Örjan tittar åt höger, han verkar ha mycket krafter kvar. Är det segerkrafter han har? Jag tror det. Hon ser jättefin ut. Örjan har ju knappt börjat köra en. Princess V är dock nära gång. 2 Pine Princess, 4 Princess V kommer närmare och närmare. 2 Pine Princess, 4 Princess V. Nästan sida vid sida här in mot mål. Men favoriten fixade. Nummer 2 Pine Princess vinner igen. Örjan Kihlström sitter i sulken. Hästen tar sin 26:e seger på blott 42 starter i karriären. Och i och med den här segern så har hon nästan 3 miljoner på kontot. Ja, det här är en fantastisk häst och det här loppet avgjordes i starten när hon lätt fick ledningen. Fick dessutom bestämma i tempo som passade henne. Men visst var även nummer 4 Princess V och Olle Goop mycket, mycket duktiga. Startsnabbheten, den egenskap som hon visade för första gången nästan på allvar i stora sammanhang nu, Pine Princess. Ja, ytterligare en arsenal för henne. Verkligen intressant att se henne i fortsatt utveckling. Ja, Örjan, där fick du lite revansch från storchampionatet och just Princess V slog er. Känns det som det? Ja, det var väl lite revansch, inte direkt emot henne utan överhuvudtaget tycker jag. Men du var lite skraj där att bli slagen även nu på upploppet när de närmar sig sakta men säkert. Nej, det kändes väl aldrig som att det var någon direkt fara. Hon vann väl säkert, men jag tycker Princess V var fantastiskt bra. Jag trodde faktiskt inte att hon skulle kunna bjuda så pass hård match som hon gjorde från dödens. Mot denna jättebra häst. Ja, hon är väldigt bra den här också. Nu, Pine Princess är lite orolig när hon reser och därför så har hon sällskap i boxen på natten av Hilde Sylvén, ägarinnan. Är det något koncept som du skulle kunna tänka dig? Nej, jag nöjer mig bra med min egen fru. Ja. Du, jag tänkte på det. Om du skulle vara i Stig och Johanssons kläder just nu, sitta på spår 1 med Victor och Tilly, hur pass nervös skulle du vara nu? Ja, det var väl ungefär den situation jag var i nu, höll jag på att säga. Men nej, det är klart att det pirrar väl säkert lite grann, det tror jag. Grattis, Örjan!
Våt glädje av Hilde Ers och Nils Sylvén. Du om bakom Pine Princess som tog sig ett dopp på Jägersros innerplan igen av